Jag heter Anders Stålhand, jag är chefsträdgårdsmästare på Göteborgs botaniska trädgård. Och jag har fått en fråga. Hur stora grenar på ett träd kan man ta av och vad ska man tänka på när man gör det? Och det enkla svaret är, ju mindre grenar desto bättre. Upp till 5 cm diameter på en gren, då kan man vara ganska säker på att man utan tvekan kan ta bort den för de flesta trädslag. Blir det större än så, då kommer det vara en ganska stor såryta som under en tid kommer bjuda in rötsvampar som växer in och börjar bryta ner veden i trädet. Och det kan i sin tur göra att trädet blir destabiliserat eller att det får massor med skott längre ner för att man tar bort en stor gren. Så om man tar en gren som är större än 5 cm så ska man vara medveten om att det kan påverka trädet negativt. Sen är det lite olika på olika arter hur väl de hanterar det och hur väl de hanterar röta. Men när man väl ska ta bort en gren så finns det också saker att tänka på. Vi ser här hur det här lilla såret har börjat valla över. Här har man tagit och skurit av grenen på ett bra sätt. Och det är att undvika att skada grenkragen. Och grenkragen är den här lilla förtjockningen som är på grenen alldeles innan den sluter in till stammen. Och den är lite tunnare här uppe och lite tjockare här nere. Så när man lägger ett snitt på en gren ska man tänka på det och ha sågen vinklad i den här vinkeln ungefär. Alltså oavsett på vilken sida man klipper. För på så sätt så spar man grenkragen och det är där det finns flest kambieceller som kan bilda nya, alltså den här övervallningen över såret. Så ju mindre grenar desto bättre, och kom ihåg grenkragen.